fråga. Inte bara sitta och skaka tills smakerna kommer tillbaka. Alltså det här är obehagligt. Fast ganska kul. Jag vill ha testa. Vad är det här? Vems är det? Faktura. Det är din. Ja. Ja, gott. Kul. Var det 140? Lilla sidan Egentligen Selma. inte, men... Ta lite mer. Se på 106. Nej, men 140. Nej! Men lakanen var ju dyrare Fan. alltså. Nej, ni ska äta eran gris. Jag ska inte det. Ja. Tjejer. Vi ska äta gris. Vi äter chips, ni får... Nej, Var men kom det... chipsen ifrån? Alltså jag är slut Jag hela kan chipsen. plocka undan den. Nej. Ska vi på kalasa på det här? Ska väl du ta lite Vad är det fest? där för grej? Du, vad är det där för stor grej som står Det ser ut som en bakmaskin. Är det din bakmaskin? Nej, vänta. Jag kommer. Vem... Martin? Ja, Vad fan? stänga. Det kan han vara här. Utan det var så mycket bättre. Det skulle ju kunna gå i mig. Jag var nära och äta. Faktiskt. Gärna. Ja, gärna. Oj, oj, oj. Tack. Fan vad man blir sugen på de filmerna man får. Det är helt sjukt. Ja, jag är också lika sugen på Dukoral fast att jag inte får. Mumsen som hade lite Dukoral. Okej, nu jäklar. Gärna. Okej, brusgranulatet. Ska där. Ner i vattnet alltså. Är det vattnet bruset först? Men... Det är lite som brustabletter. Och så ska man skaka. Tick. Det är inte så mycket kvar. Då häller man i bikarbonatlösningen och rör om och dricker upp. Rör om. Är den där skeden ren? Jag slår fram den för dig. Det sker om det redan. Men så ska man ta bort den här frukten. Det är inga otäcka baskelusker på den. Ja, eller heroin. Alltså det här känns jävligt läskigt. Ska jag väl säga. Du går Och måste man plocka bort för den äkta livsnjuten. Ja. Jag hade ingen blutt på mig. Jag blev lite nervös. Jag fick fast locket. Jag väntar kort på din kondition som är glas. Det var några roliga bilder. Inte direkt som att fatta vad det som pågår, men det gör inget. Ja, så där här inte man kört. Jag bara sitter här och rör om jättelänge. Vad sa du? Man hade kört i Oj, Sydosvin. oj. Oj. Ja men sluta. Jag är sugen att bli. Tack så mycket. Tackar. Jag hade inget chips. Okej, tack så dricka. Tack så mycket. Hur länge ska man röra? Ja, jag måste bara röra om eller hur säger jag? Ja. Grillchips var länge sedan. Sjukt gott alltså. Oj, vilken svepare. Svep. Ja. Nu ligger du efter ju. Du skålar inte ens. Ingrid kunde inte behärska sig. Du får inte i mig. Nej, alltså kolla det är så mycket kvar. Nej, så inte jag så Ja,
yummy. Martin måste känna sig sjukt peppad och så. Så jävla Då får man inte dricka vatten med alltså. Det gjorde jag. Ja. Jag får in klunk. Tuggummi. Jag tar tuggummi. Jag får det. Men jag kan inte göra det i alla fall. Slagfältet. Ja. Hur lång den börjar bli nu? Ja. Ja, men nu är vi vaccinerade och klara. Nu är det bara flygturen. Jag ska hämta en sån lite. Packningen och Så veckan. det funkar på den kameran. Det här är väl inget där kvar. Kanske ha ett minne om du vill. Jag ska rama in den här. Stänga här. Ja, det är mer till. Är det biverkningslistan? Ja, Eventuella, det kanske man ska lösa. Det gjorde vi verkar vara sjukt förra långa. gången. Det var sjukt långsökta. Det gjorde vi förra gången. Så det...